Hörrni, Eriksson kan komma att sparka en massa folk i sommar enligt Svenska Dagbladet. Jan, vad säger du om den här nyheten? Är det rätt recept? Ja, nej, men det är hårda krav på Eriksson och de har ett sparprogram som nu utökas, så att de behöver ju få ner kostnaderna, så att egentligen är det bra. Sen är ju frågan om det är rätt att sparka folk, men någonting måste göras. Ulf, vad tänker du om den här nyheten? Ja, det är klart att det här reflekterar väl att det är en marknad med väldigt hård prispress. Och efter, precis som Jan sa då, precis efter första kvartalsrapporten så var det en besvikelse, så känner man väl att man måste göra någonting. Mm. De har ju ytterligare pressats av de här skandalerna i Asien också. Så att... Just det. Borde de inkludera vd:n i det här sparprogrammet? han har ju ett väldigt stort förtroende och kommer säkerligen att sitta kvar ett tag till. Mm, jag tänker du om Westberg? Ja, nej, det krävs väl ledarskap nu, så att det är väl bra att vi behåller det då. Ja, okay. Hörrni, börsen öppnar om 8 minuter ungefär. Vad har ni för tankar om börsdagen? Jan, vad kommer hända idag? Blir det uppåt eller fortsatt neråt? Ja, det var ner i både Asien och USA här och det har varit svag börs väldigt länge. Det är Brexit som oroar i första hand då. Mm. Är du orolig för den här dagen? Nej, det stannade ju upp lite under natten, så jag är ju inte så orolig just för idag. Men det är klart att vi har ju fått ganska svaga Brexit-opinionsundersökningar som visar att bryta sursidan leder. Så att det är klart att det här känns lite, det kommer ju vara det som präglar de närmaste dagarnas utveckling. Lite oroande där. Ja.